Välkomna till Alanya. Här är utsikt till över Kleopatra-stranden från klippan som är väldigt karaktäristisk för stan. Vi kan hyra ut en lägenhet 50 meter från stranden. Så här ser klippan ut ifrån Kleopatra-sidan som är västra delen av stan. Det är den absolut vackraste stranden och bästa stranden. Och det sägs att Kleopatra på sin tid lät skeppa över sand från Sahara för att hon ville ha en bättre strand än den som finns på östra sidan. Det är Medelhavet och det är ungefär 11 mil till Cypern. Vi har en lägenhet i Kleopatra Safi. Bästa läget. När man kommer in i lägenheten, det är en öppen planlösning. Det här är visningslägenhet. De funkar likadana ut alla lägenheter. Ni ser utifrån till balkongen där, utifrån vardagsrummet. Bäddsoffa, två personer. Vi har moderniserat vårt kök ytterligare och fräschat till det ännu mer. Balkongen ut. Man ser ju, nu sitter jag till frukost så ser man ut över Medelhavet. Du kan också gå in från balkongen till sovrummet. Man kan öppna från båda håll. Naturligtvis finns det också airconditioning. Nu är det en nära toalett. Det finns fantastiskt fina faciliteter. Öppet fräscht i nere i entrén. Det finns gott om sittplats där man kan umgås med sina vänner och bekanta. Det är alltså grillplatsen och så har du poolen bakom. Vi ser med grillplatsen bort i hörnet. Där får man fritt använda som hyresgäst. Poolen är ovanligt stor för att vara så pass nära stranden. De flesta är mycket, mycket mindre. Vi griper gärna igen den och så har vi barnpool på andra sidan. Det finns gott en plats att sola och så finns det också en liten lekplats för barnen. Vi har väldigt fina gemensamma lokaler. Här är det väldigt fina, öppna och ljusa gymmet. Nya maskiner. Och du har utsikt mot baksidan och poolen när du tränar. Efter träningen så är det jätteskönt att använda sig av bastun. Det kan man boka så man får lite privat. Och har du inte prövat turkisk bad så måste man naturligtvis göra det. Koppla av och ta det långt en stund. Eller beställ någon duktig massör så att du får en härlig massage. Kleopatra Safi med stora möjligheter. Motionsmöjligheterna är oändliga nästan. Här är den väldigt vackra och fina strandpromenaden. Som man går 10 minuter ner till centrum. Här ser vi lite grann av Kleopatra Safi och vita balkongen i bakgrunden. Alanya är väldigt noga med att ha mycket planteringar, blommor, skulpturer, parker. Och det är många som motionerar här. Och så kan man lite dock i Medelhavet. Så ta kontakt med oss. Så kan vi berätta lite mer.